Ja, välkomna tillbaka. Eh, Klingsor heter en roman, den senaste som Torgny Lindgren har skrivit. Och det har varit inte bara en värld att kliva in i, som är fascinerande eh, Tingens värld. man kan framförallt allt följa ett glas i den här boken. Utan också ett språkligt äventyr. Välkommen hit, Torgny Lindgren. Vi kanske måste börja med det där glaset, för det har en alldeles speciell betydelse. Jo, det var väldigt viktigt för, för Klingsor. Mm. Egentligen var det jag som fann det där glaset ute i skogen när jag var förmodligen 13 år och, och tog hem det, det. stod på en stubbe. och När jag kom hem med det och satte det på ett bord då upptäckte jag att det lutade alldeles förfärligt. Och förklaringen till det var att glaset hade stått på en stubbe som var snett sågad. Mm. Och under kanske hundra år hade glaset ansträngt sig till det yttersta för att räta upp sig och, och bli som det ska vara här i världen, upprätt. Och följden hade blivit att på stubben Sog det såg ut att vara rakt, okay, men när inte... kom på en plan yta så då lutade det. Jo, och, och jag lät alltså min Klingsor... Och det skedde nog redan då, alltså för nu 60 år sedan. Så jag lät det bli en Klingsor som fann glaset. Och... Och klingsor, för de som inte har läst romanen ännu, är en konstnär som verkar ha väldigt svårt att eh, måla av levande människor, inte minst men ting eh, Jo, det, det är han riktigt. Om. Han, han tar som sin livsuppgift att visa att de döda tingen är inte döda. Nej. De lever, precis som glaset jag fann ute i skogen. Men vad som egentligen förenar Klingsor med mig, det tror jag är att vi båda är oerhört främmande för den tid där vi lever. Jag kan till exempel inte starta en dator. Och När människor talar om bloggar, och Facebook och Twitter och sådär så har jag inte en blek aning om vad det är. för någonting. På samma sätt var Klingsor främmande i sin tid. Han, levde, han var ju konstnär under en tid när expressionismen dominerade konsten och den abstrakta och konkreta konsten växte fram. Och där satt han och målade sina små stilben. Var det ingenting som var någonting värt på den tiden? Nej, det, det var ett tecken på främlingskap, djupt främlingskap. Men han har ju en kvinna i sitt liv som oh ja. lyfter honom hela tiden. Ja. Och först är hon hans lärare mm. och hans mentor. Mm. Och När hans självförtroende sviktar så finns hon där hela tiden. Ja. Ja, utan henne hade han aldrig blivit någonting. Nej. Och, och det, det, det är ett ganska tragiskt beroende. ganska fin skildring. tycker jag också. Det kanske är tragiskt. Hur mm. är det tragiskt, tycker du? Jag blev väldigt berörd av deras relation. Ja, Jag tror aldrig att han riktigt förstod henne. Han, han begrep inte hennes storhet. Det är först när han har fått i sig det som heter alkohol mm. som han kan erkänna att hon är större än vad han är. Okay. Men i vanliga fall... så... Han är beroende av henne, mm. men vill naturligtvis inte erkänna det. Nej, men det. Man kan bli lite sur på är att han inte ger henne den uppskattning som man önskar att hon hade fått. Ja. Mm. Det blir man irriterad på. Ja. Men, men sen är det också så att vi får följa eh, några personer som är... Eh, det blir liksom ciceroner i, i berättelsen. De som mm. ska skriva mm. biografin mm. om Klingsor, mm. och på något sätt göra honom Mm. Äh, levande för eftervärlden. Ja. Och, och det är ju intressant att han blir först levande då när ja. det här är skrivet. Ja. Minst, så. Ja, vi, vi är de enda som lever idag som såg hans utställning, hans livs stora utställning. och Vi blev oerhört gripna av den. Vi såg det Klingsor ville att vi skulle se, nämligen att... att Tingen led, att, att uh, Pottorna och faten på hans stileben, de, de skimrade av, av liv Och, och uh, in i de så virvlade atomerna och partiklarna runt. Och, och så. Men vi var de enda som såg det, och, och det var därför vi var tvungna att skriva. den här boken. Mm. Så han har funnits? Ja, naturligtvis. Mm. Ja. Jag satt och funderade om han var en skapelse, litterär skapelse, eller om han hade funnits? Nej, litterär skapelse är han verkligen inte. Men han är en sån där figur som har följt mig genom livet. Mm. Jag har haft en del såna där figurer som jag har haft med mig. Och mm. Som jag har kunnat leka med. och Jag har kunnat låta ting hända i deras liv och jag har kunnat låta dem träffa andra människor. och, så där. och han, han är en av dem. Han har följt mig, eh, säkert i, i 60 år. Mm. Och Det är så med de här figurerna, de här projektionsgestalterna som, som jag leker med. Att till sist så tröttnar de på mig. Och du tröttnar inte på dem? Nej, jag tröttnar aldrig på dem. Men, men de tröttnar på mig och säger ”skriv bort mig, skriv ner mig, så, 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 är du, ja, så, så får jag frid”, frid <laughs> ungefär. Ja. Så Klingsor finns inte med i, hos dig längre? Nej, det, det han gör han inte. Nu, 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 nu är det andra figurer. och Ja. Mm. Det finns rörande beskrivningar av en ganska tafat sätt att försöka skapa relationer. Han, eh, på ålderns höst så kommer han tillbaka till en granne. Det är en väldigt mm. rörande scen. Som, och grannen har, är enkelman och ligger mm. nu i sängen och är svårt sjuk och gammal. Mm. Och de två hittar varandra jo. på ett ganska märkligt sätt. Ja. Jag tycker om den där gamle mannen. och... och, och, och äh, han, han, jag, om jag minns rätt så dör han i boken, men, men i verkligheten är han inte död. Han är en sån där figur som jag fortfarande mm, vill umgås med. Han, han finns kvar. Äh, och han är väldigt fin. Han är slagröd och, och tar sig inte upp ur sängen. Och, och, Klingsor kommer till honom för att uh, hämta råttgift, tror han. Men det visar sig att den gamla mannen vill ju verkligen inte förgifta några råttor. Nej, det är hans hus. Det, ja, ja, de, och det är inte råttor, det är skogsmöss. Mm. Och de finns i hans hus, och, och på kvällar och nätter så kommer de fram. och... och dansar och leker Till och med på, på, hans täcke. på täcket framför honom. <laughs> och De är ju så och han, han drömmer om att uh, kunna med hjälp av brödsmuror dressera mm. dem och lära dem konster. Mm. Och sådär. Men... Jo, jag tycker mycket om den där gamle mannen. och um, ja, som sagt, Han lever. Men hans liv är ju också... Även om det inte tar så stor del av romanen, så har det etsat sig fast. Han fastnar hos mig också. Uh, hans liv... Det är ju också ganska tragiskt att han har en väldigt kär hustru som verkar älska honom och ta hand om honom och förbereder honom mm. när han ska komma hem. från skogen. Mm. Men han förstår inte heller att uppskatta uppskattar henne förrän hon inte finns längre. Får man en Nej, det, det, det? det Där säger du någonting. Jag har inte tänkt på det, men du har säkert rätt. Och, och, det här speglar nog eh, en värld där jag växte upp där männen, med all sin frånvaro, var väldigt dominerande. Mm. De utförde och självupptagna. Ja, och det var de som tjänade pengar. och, och så vidare. Mm. Medan eh, kvinnorna eh, vidmakt höll världen. Mm. Höll livet vid liv. så att säga. Mm. Och när de försvinner som händer i två fall, här, mm. så blir det plötsligt väldigt, väldigt tomt. Ja, ödsligheten mm. blir enorm. Mm. Och så blir Det väldigt rörande i de här två männen då för första gången –verkar kunna berätta om sina känslor för sina mm. fruar, som då inte längre finns, för varandra. Mm. Det är ett väldigt fint möte. Ja, men svårt. Det är svårt. Mm. För sent. Ja. Och Båda tillhör ju generationer som, som inte var vana vid att tala om sånt där. Mm. Man, man talade inte överhuvudtaget om relationer och, och absolut inte intimiteter och inte heller känslor. Är du en person som kan tala om det här, eller använder du dina romaner till att tala om? Känslor. Jag vet inte. Jag har aldrig försökt. Jag har aldrig gått i terapi jag har aldrig <laughs> gått till någon psykoterapeut. Eller jag vet faktiskt inte om jag kan tala om mina känslor. Men jag skulle tro att jag kan det om jag försöker. Men varför skulle någon intressera sig för mina känslor? Känner du så? Ja, det är mycket på, möjligt. Ja, att det där, för om, ja. Vem skulle bry sig om vad jag känner? Ja, kanske Det är –Det, det, som är anledningen. Nej, det är fullständigt ointressant. Säg inte det. Jag tänker också på en scen som berörde mig mycket, som handlar återigen, om de här två männen där klingsor eh, blir hemsammarit i ett ögonblick. Mm. Därför att den har, de har, he, har ett väldigt fint samtal, ja. och plötsligt oj, mm, så ja. händer det nåt. Ja. I brallan på den här ja. äldre mannen. Som alltså, då... du, du, du upptäcker det? Jag, ja. jag, när jag skrev ner det där jag visste ju mycket väl vad som hände. Ja. Men, men uh, jag ville inte skriva det så uh, precis som det var. och Där använde jag ett ord ett dialektord för det som sen händer. Att han rensade honom. Mm. Uh, är det begripligt på svenska? Jo, men Förstår skriver du också... vad, vad han egentligen gjorde? Ja, alltså det jag också förstår är att du skriver att det börjar kännas avluktande ja, men förstår du ordet rensade rensade honom ja. Nej, det kanske inte är gör det. Nej, det gör du nog inte. Nej. Jag ska inte tala om för dig vad det är. Och det är inte att han tar hand om honom och to torkar och tvättar. Jo, jo, jo. Honom. För det är ju oh. det som är så ja. rörande. Han hämtar lite tidningspapper ja, det är precis det. Och, och rensar precis. Honom. Ja. Och tvättar honom. Och det är att rensa. Mm. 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 Men det är en väldigt rörande scen som ju är väldigt mm. intim, men båda mm. förstår att det här är nödvändigt. För han kan ju inte röra jo. sig. Mm. Men om jag minns rätt så behåller båda sin värdighet ja, det är det som är. under tiden. Och det är, det är ja. väldigt viktigt. Sen återgår de till sitt samtal. Mm. Ja, visst. Ja, mm. Det där upptäcker man när man blir gammal. Att Det är väldigt viktigt att vi trots ålderdom och skröplighet får behålla vår värdighet. Mm. Mm. Det är... Eh, på flyget, när någon vill hjälpa och så, där, så blir jag lite rörd. Men samtidigt får jag få en känsla av att... låta mig behålla min värdighet. Ja. Ja. Det där är svårt. Ja, det är svårt. för Man vill mm. förmodligen vara artig och hjälpa ja. till. Mm. Ja. Det är en underbar roman med många bilder och metaforer. som man kan bära med sig. Tack så mycket för att du ville komma ska hit. Du ha. Jag har ett program i morgon också. Jag hoppas att ni där hemma är med och tittar. Marlena Ernman och Loa Falkman kommer hit. Och, gorillor. och så ska det handla om vårt tema tiggare.